Det är ju våran gamla Fredrik. Sander vi hade. Nej. Jo. Nej, den där är från Norge. 09 är det. Det där är... Det är den, 09. Det där är den som Karsten hade i Norge. Ja, det där. Ja, det är det. Nej, du tänker på Andreas. Ja. Det är Sander. Som tomaterna. Ja. Det där är tomaterna.